Hörrni vänner, jag går här nu bland blöta blad i skogen. Jag fick en tydlig bild, ett budskap. Det finns många som gömmer sig bakom fasader. En del har gått vilse och tappat bort sig. Och många ligger under blöta blad. Det måste vara äckliga religiösa ritualer, falsk lära, rädsla, oro, djävulska påhitt. Vad det än handlar om, att du hamnar i ensamhet och i elände. Så vet du vad? Ett glatt budskap är det här. Jesus kom för att söka efter det förlorade. Har du gått vilse? Har du gått bort från Gud? Har du tappat bort dig? Så ska du veta att Gud söker efter dig. Och han ger inte upp. Han söker tills han hittar. Och här bland bladen, där djupt nere, så ligger du. Och han söker tills han finner. Och där är du. Och Gud älskar dig. Han är så fantastiskt förtjust till dig. Han har kommit för att söka det som är förlorat. Så ta emot uppmuntran. Om du ligger här djupt nere i under blöt snö, under blöta blad, i en djup mörk skog, alldeles ensam. Så vet det. Det finns en som älskar dig och som gör allt han kan för att hitta dig. Så är det bara. Så ge inte upp, min vän. Du är efterlyst av Gud själv. Han älskar dig. God bless. Och när Gud säger så här: kom till mig, alla som bär på bördor, ledsna, har det jobbigt, lever i mörka, kom till mig, låt mig ta dig ut ur mörkret in i mitt underbara ljus. Kom till mig, jag kallar på dig. Jag kallar på dig, kom ut ur mörkret, kom ut ur ditt gömställe. Kom ut och gå med mig, säger Jesus. Jag kallar dig för mörkret till ljus. Jag kallar dig in i mitt ljusa och mitt underbara rike. Kom och gå med mig. Du har en kallelse av ditt liv. Du är inte bortglömd. Jesus älskar dig och utrustar dig. Och säger som till Jeremia: tala vad jag befaller dig. Gå vart jag sänder dig. Jag är med dig. Låt mig vara din herde. Låt mig vara den som följer, som leder dig. Och du är den som följer mig. Jag är din herde. Det ska inget fattas. Herren med herde, men ska inget fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han för mig ut i frihet. Han för mig ut på äventyr. Vederkvickar min själ. Om jag än vandrar dödsskuggans dal, så fruktar jag inget ont. För du är med mig. Din käpp och stad tröstar mig. Du dukar för mig ett bord i mina ovänners åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och låter min bägare flöda över. Godhet allenast och nåd ska följa mig i alla mina livsdagar. Och jag ska åter få bo i Herrens hus evinnerligen. Så är det. Jesus säger så här, Johannes 10:10. Jag har kommit för att ge liv i överflöd. Så nu bara att välja vilken väg du ska gå. Höger, vänster. Vem du än är, vad du än är för liten filur, så har du ett val att göra. Går du med Gud, går du åt det hållet som många andra kör på, eller går du i den riktning som Gud säger. Låt ingen se ner på dig fast du är liten och skruttig. Gå med Gud. Var frimodig. Var inte rädd. Gå med Gud. Så ja. Amen. Vi går vidare. Till höger. Med Jesus. Upp för backar. Ner för backar. Med motstånd. I medvind, i motvind. Det är ingen skillnad. Vi går med Jesus. Kommer det folk emot som säger: kom åt andra hållet, vi ska åt det hållet. Här är bredare väg, där borta är finare, där är fantastiskt. Kom. Så gå inte av från vägen. Gå inte av från den väg som Gud säger. Gå. Jag är vägen, säger han.
Jag är sanningen, jag är livet. Jag är världens ljus, säger han. Det som följer mig ska inte vandra i mörkret utan livets ljus. Så, lycka till på din vandring. Gå med Jesus. Allt blir så bra, så bra. I Jesu namn. Amen. Och ännu en sak som jag kanske inte var tydlig med. Är du sjuk? Kan Gud hela dig? Har du problem så kan Gud hjälpa dig. Han kan bota dig, han kan förlåta dig. Läs Saltaren 103, vers 1-5. Och läs Saltaren 91 förstås. Ta det här Guds ordet till dig. Psalm 103. Lova Herren min själ. Hela mitt inre ska prisa hans heliga namn. Prisa hans heliga namn. Lova Herren min själ. Han som förlåter dig alla dina synder och botar alla dina sjukdomar. Han som återlöser ditt liv från förgängelsen och krönar dig med nåd och barmhärtighet. Han som mättar ditt begär med sitt goda så att du blir ung på nytt som en örn. Och Psalter 91, den kända versen. Läs det här i de svåra tiderna. Om du har fått biverkningar och du har det svårt, du lider, du har det jobbigt av olika orsaker, kom till Jesus. Han kan och vill hela och bota, upprätta, befria, förlåta. Ge dig liv, nytt liv. Så, en hälsning här från min bönevandring. Tack och lov. Gud är god.